Hej! Nu är det dags att fundera ut vilket uttryck har funktionen. Och de här uppgifterna påminner egentligen ganska exakt av de uppgifter som du gjorde på sjuan. När vi funderar ut vilket är det nte elementet i en talföljd. Då kunde de se ut just precis så här. Med lite andra beteckningar bara. Men i princip ska du tänka på precis samma sätt. Det vill säga, vad gör den här funktionen? Om du börjar med 0 och sen får du då svar minus 1. Vad händer i funktionen? Du börjar med 1 och får svaret 0. Du börjar med 2 och får svaret 1. Och du börjar med 3 och får svaret 2. Du märker vad som händer vid varje steg här. Så minskar ju alltid funktionsvärde med 1 från ditt x-värde. Det vill säga, den här funktionen tar ditt x, lika med x-värde, och så minskar den med 1. Så alltså f av x är lika med x-värde minus 1. Kolla alltid det först, att är det bara ett, det här x-värde plus eller minus någonting. Det är alltid check 1. Sen till följande, och du ska kolla till nästa om inte här stämmer överens. Från 0 till 0, men det stämmer ju inte då. Då ser direkt det här sättet fungerar inte. Det vill säga att det antingen ökar med någonting eller minskar med någonting. Från 0 till 0 så händer det ju ingenting. Men från 1 till 3, där hade kommit 2 till. Från 2 till 6, där hade kommit 4 till. Och från 3 till 9, där hade kommit 6 till. Och det kommer olika till varje gång, så då kan det inte stämma att det är plus eller minus någonting. Utan då måste vara fråga om en multiplikation. Vad gånger 0 blir 0? Vad gånger 1 blir 3, vad gånger 2 blir 6 och vad gånger 3 blir 9. Jo, alla de här har tagits gånger 3 för att få den här raden. Alltså är funktionen att du tar 3 gånger ditt x-värde. Alltså 3x. Så det är följande grej. Kontrollera att om det är en multiplikation, om det här multipliceras med någonting för att få den här raden. Det vill säga funktionsvärde. Det sista och det svåraste förstås är att om det händer både och. Om det är fråga om både en additionssubtraktion och en multiplikation. Då börjar man säga f av x. Nu ska jag fundera ut att vad är det som händer. Från 0 till 1, nu där kommer det plus 1. Men från 1 till 3, där kommer det plus 2. Där kommer det plus 3 och där kommer det plus 4. Så det ökar alltid det här med 1 vad som kommer till. Om jag skulle fundera att multiplicera, därifrån så märker jag att det är plus 1 som har kommit till. Men det är både en multiplikation och en addition. Men testa först. 1 gånger 2 så blir 2 och sen plus 1. Stämmer det då överens? Om jag skulle ta gånger 2 och sen plus 1. Du kan skriva alltid bredvid vad du testar. 2 gånger 2 är 4 plus 1 är 5. Ja, det stämmer. 3 gånger 2 6 och plus 1 är 7, så det stämde. Det vill säga, du tar ditt x-värde gånger 2 och så lägger du till 1. Så egentligen den här första raden säger att är det plus eller minus någonting. När du räknar ut x-värde för 0 så ser du att där kommer det 1 till, så då måste det vara frågan om en plus 1 på slutet. Men vad du sen ska multiplicera med så måste du sen hitta från de andra. Det är lite detektivarbete, men lycka till med det.